Anders Nilsson, stadsdelsnämndens ordförande här i Fosie. Välkommen. Tackar. Hur är det nu när det börjar närma sig sommar? Ja, det börjar lugna ner sig. Det gör det. Det börjar lugna ner sig. Ja, men det är skönt det. Ja, det är välbehövligt för det har ju hänt lite här under våren ju, så att säga. Jo, det har varit rätt mycket ju. Men det har ju hänt saker och ting utanför själva mötena också ju. Som vi hade i biblioteket förra gången vi diskuterade ju. Ja, dels har det varit oroligt på Lindängen. Och sen så har ju Skolinspektionen lämnat sin rapport som får en hel del åtgärder framåt hösten. Ja. Som vi redan har börjat att ta tag i. Ja, jag förstår det. Och bearbeta så vi kan få igång ett arbete innan ungarna kommer till skolan till hösten. Då ska ju tankarna vara på plats. Ja, jag hörde någonting på radion att de hade haft någonting om en massa önskemål där barn fick rita och berätta vad de önskar sig där. Ja. Förbättringar och sånt. Vi har... Högaholmsskolan var det visst. Ja, barnen, 50-klassarna på Högaholmsskolan har besökt förvaltningen. Ja. Och i samband med det så håller de på att lära sig lite om hur samhället fungerar och vad det innebär med demokrati och hur det styrs saker och ting. Och de har önskat sig, skrivit en önskelista till oss politiker. Ja. Så nu är det väl bara att börja leverera. Ja, jag hörde det var mycket med idrottsplats och bollplan och massa aktiviteter. Grabbarna har önskat sig väldigt mycket konstgräs. Ja. Det här med spontanidrottsplatserna, det är ju populärt. Multisportarenor som de också kallas ju. Det är ju så att just när det gäller Högaholmsskolan så har vi ju fattat beslut om att de ska få en grön skolgård. Ja, det var redan på gång beslut, Så vi får se om vi kan få någon krona över för det är en sån där multisportarena också till dem. Ja. Det är inte riktigt den typen av gräs jag förknippar med en grön skolgård. Nej, det är det inte. Men... Ja, men det är skönt att bli med alla de här asfaltytorna ju. Som alltid var så populärt på skolor. Ja, nej, det ska bort. Ja. Det finns så mycket man kan göra med en skolgård så att man får lugnare barn och mindre bråk på skolgården helt enkelt. Ja. Så det är väl inte omöjligt att vi ska kunna leverera. Men en multisportarena börjar vi prata 500 000. Ja, det och sen så kan det kostar pengar. Så sen kan vi plussa på lite beroende på hur den ska se ut. Ja. Men man kan kanske ha igen det i andra ändan av förstörelse och sånt. Ja, det var som en av lärarna sa till mig att får vi en multisportarena här på skolan så kommer vi ha lite mer vuxna på kvällarna här också. Ja. Och då får vi ner skadegörelse. Så vad man förlorar på gungorna. Då får man igen på karusellerna. De sa det. Ja, men det låter väl här. Det är sånt man vill höra verkligen. Ja, nu har jag inte lovat till sport på. men vi tittar på det. Ja, det är klart. Tankarna finns. Ja. Har du gått annars på stadsdelsnämnden? Ja, förra stadsdelsnämnden så den i maj. Ja. Då fick vi en redovisning av det ekonomiska läget. Vi får det 3 gånger om året kan man säga. Ja. Och då ser det ut som vi skulle gå. Prognosen är att vi ska landa på ett nollresultat i år. Det är ju det som är målet med allting också. Ja. Ekonomiska biståndet har ökat mer än vad vi hade trott. Skolan har fått mindre barn. Än vad vi också... Mindre antal. Mindre antal, ja förlåt. Ja, många mindre. Ja, jag kan tänka mig det. Men tyvärr så har de inte rättat matsäcken efter det riktigt. Nej. Men totalt sett så kommer vi nog till att ligga på ett nollresultat. Det känns skönt. Ja. Sen
nu i juni så kommer vi till Svara kommunen. Det har gjorts en brukarundersökning på hemtjänsten och på våra boende. Ja. Och de som har svarat, de är förhållandevis mycket nöjda med den servicen de får. Ja. Men som alltid så finns det ju förbättringsmöjligheter. Mm. Vi har ju maten till exempel som har alltid diskuterats. Och det ser ut som vi skulle få laga mat på våra boenden igen. Ja, så som man gjorde förr. Ja. Miljönämnden har väl ändrat inställning lite när det gäller matlagning på boendena. Så det ska vi försöka komma igång med. Ja. Vi ska försöka få till stånd en mötesplats på Halmstadsområdet för äldre. Inte bara för att de ska träffas utan även för att vi ska få en möjlighet att komma ut med information till de äldre. Ja, det är viktigt. Som exempel. Ja. Sen har vi snart i Fosie genomfört det här med valfriheten i hemtjänsten. Ja. Om jag generaliserar väldigt grovt så säger jag, är du beviljad en hemtjänstinsats då kan du byta ut den. Istället för städningen så skulle du alltså teoretiskt kunna byta ut den mot göra någonting annat. Ja. Åka ut med rullstolen och runda eller någonting sånt. Ja, nu är det möjligt att de inte håller med mig riktigt. För man vill gärna dela in det. Har du bistånd? Det ska ligga ett biståndsbeslut i botten. Har du bistånd till städning till exempel så skulle du kunna byta ut dammsugning mot fönsterputsning. Ja, för ibland kan man tycka att jag har inte skitat när jag kan inte göra det istället. Ja. Det ska öppna upp möjligheterna. Det är inte så många som utnyttjar det hittills. Det här med bytena. Och mycket av de här bytena görs ju redan idag av hemtjänsten. De är flexibla, de flickorna som jobbar. Ja, och de ser lite grann när de kommer hem också att jag behöver inte ta det, jag kan ta detta istället. Ja, alltså de har ju vårdtagarna med sig även på fritiden. Ja. Det blir ju det att de tänker på dem hemma när de är hemma. Ja. Och varför ska jag tvunget göra det? Hon behöver ju ha gjort detta istället. Jag tror jag pratar med henne så kan vi göra det istället. Ja, och de handlar billigt till dem när de är ute på extra priser och så. Så det görs en fantastisk insats av men det är härligt. Sen så kommer vi också att yttra oss över detaljplanerna. Stadsbyggnadsnämnden har fattat ett beslut om Vårsången. Ja. Till exempel Vårsången är ju ett fastighetsbolag som ligger på andra sidan Munkhättegatan i förhållande till Lindängens centrum. Ja. Och där tänker man bygga 150 lägenheter. Ja. Och där har stadsbyggnadsnämnden sagt ja till. Detaljplanen är ute för dialog och framåt årsskiftet så kommer beslutet att vara lagstadgat. Vet du på ett ungefär var på Vårsången, om det ska ligga närmare Munkhättegatan eller ska ligga bakom? Eller? Det ska ligga så nära Munkhättegatan. Där är någon parkeringsplats. En stor enorm parkeringsplats där med få bilar. Ja, alltså det är där de kommer till ligga. Det är lämpligt. Och förhoppningsvis får vi en avsmalning av Munkhättegatan också. Ja, det behöver inte vara autostrada. Vi behöver inte ha 4 filer där ute i Fosie som delar stadsdelen. Och vi får in en liten förskola där också. Ja, det är ju bra. Det är tänkt så. Ja. Det talas om bostadsrätter. Det är kanske bra. För det är mest hyresrätter runt omkring. Ja, det blir det ju. Vi önskar oss blandad bebyggelse. Ja. Sen vet jag inte om 150 bostadsrätter är svaret på våra önskningar. Det kanske skulle varit någon hyresrätt till av dem. Ja, jo. Men ibland får man ta det som erbjuds. Boendet i sig,
nya lägenheter är vi otroligt stort behov. Ja. Sen får vi ju dras om en annan detaljplan som handlar om en förskola. Ja. På Nydalaområdet. Inne på en av gårdarna där är det en av fastighetsägarna som vill bygga en 3-avdelnings förskola. Ja. Och just nu är det ute på samråd som det heter. Och september ställs det ut och i november så kanske vi kan fatta beslut definitivt om det och börja bygga efter det. Då hittar man små ställen ändå där man kan få lite förskolor och annat. Det som har varit ett stort problem. Ja, vi har ju stått... Malmö har ju varit en sån populär inflyttningsstad. Mm. Så vi har ju fått göra ett vägval här i Malmö. Alltså, ska vi bygga ut Malmö eller ska vi förtäta Malmö? Ja. Och bedömningen vi har gjort är ju att vi inte är betjänta av att bygga ut Malmö så att folk kommer längre och längre från centrum. Nej. Utan vi pratar mycket om en förtätning. Och det är ligger väl en del i detta här, i dessa förslagen. Det kan man hitta så är det ju bra ju. Mm. Och vi har ju även vid kyrkogården där det ska byggas så att det kommer fler bostäder. Ja, förhoppningsvis får vi 500 bostäder där också. Ja. Men det har inte kommit så långt som till detaljplanerna. Nej, men det ligger på tankebanorna. Ja, det är bara roligt. Det rör på sig. Ja. Det är skönt. Samtidigt är det skönt när det växer för att det känns ju positivt att man vill hit. Ja visst är det. Sen måste jag säga, jag cyklar över Söderkullatorget på vägen hit. Ja. Och jag tycker det har blivit fint. Det har det? Ja, det är min uppfattning. Ja, för att det var ett väldigt tråkigt torg innan. Ja. Så de är färdiga nu? Ja, det är väl någon sten till som ska sopas upp så att säga. Det blev väl lite försenat för det var ju tänkt att vi skulle inviga det för 14 dagar sedan. Ja. Men det blev aldrig så. Eller? Det blev inte så? Nej, det blev lite försenat. Ja, det är synd. Det kanske kommer. Det kommer kanske. Ja. Och multisporten är på plats också på... Den färdig klar. Ja, så ungarna, inte bara ungarna, det är många vuxna också som har börjat använda sig av det. Ja, men det är skönt, ja. Det är roligt att röra på sig. Ja, för att det är bättre än att stå tomma ytor, att det verkligen används för det, sånt som de trivs med. Ja. Ja, det är härligt att se att det är liv och rörelse. Ja. Sen invigde vi Medborgarkontoret idag. Ja, det var dags för det. Och det är ju det på Eriksfältsgatan vid sidan om tandpolikliniken bakom Aurahallen. Ja, där inne. Ja. Det var dags för invigningen. Ja, vi har ju 6 datorer till för allmänheten att använda sig av. Och flickorna där är ju jätteduktiga på att ge service och råd om var man ska vända sig. Och sånt som rör kommunen och kommunens service faktiskt. Så där kan man ta sig dit nu? Ja, 8 till 16 vet jag säkert att det är öppet. Ja, det låter bra. Fredag är det Professorns förskola som har invigningsfest. Ja. Och Professorns förskola, det är ju Hermestadsskolan. Mm. Den förskolan som låg där och som brann för några år sedan. Ja, just det. Som nu är renoverad och klar och inflyttad. Skönt att komma igång igen. Ja. Jag vet inte om sist jag var här om jag kunde säga det att Mariehills förskola var tillbaka. Jo, det berättade du. Stämmer det? Ja, jag hade varit på invigningen. Ja, just det, ja. En jättefin förskola. Så. Härligt. Ja. Det rör på sig. Ja, oj. Men vad kommer nu till hända nästa månad? Bostadsrättsnämnden. Ni har väl en del grejer ni ska ta upp? Nu i juni blir det svarar vi kommunen vad vi har vidtagit för åtgärder när det gäller den här brukarundersökningen. Ja. Och nu i juni så kommer vi också ha synpunkterna på den här detaljplanen. Både för när det gäller stacken som förskolan heter. Ja. Och för vårsången. Alltså de här 150 lägenheterna på vårsången. Ja. Ja, men det är intressant. Ja. Sen får ju naturligtvis de boende i områdena också tycka till och ha synpunkter. Jo, det är viktigt att vi har demokrati. Tur är att den finns. Ja, visst är det.
Och bara för att kommunen är intresserad så går det inte fortare utan det ska ha sin gång. Ja, det ska och det kvarnarna maler. Det är lite frustrerande ibland, måste jag erkänna. Jo, men ska det bli rätt och rättvist så måste det gå igenom alla instanser ju. Ja, visst är det. Fungera på rätt sätt ju. Ja, visst det är viktigt. Ja. När man så gärna vill ha någonting och att det ska gå fort. Jag vet hur det känns. Det kliar i fingrarna ibland. Det är väl det viktigaste. Sen har vi en del formalia. Så där har vi, de lagarna gör att vi måste ändra delegationsordningar och så. Ja. Men det är formalia beslut. Det påverkar inte de boende i Fosie direkt. Nej. Nu ska det bli semester snart. Nu är det. Jag själv ska jag ha i juli. Ja. Hela juli. Och du? Juni. Ja, 5 veckor. Ja. Försöka ta så mycket som möjligt. Ja, jag har ju semester året runt. Jag är pensionär. Jag utnyttjar min fruns semester. Som statsanställd så jobbar vi året runt ju. Har semester då eller passar på det här kanske? Nej, vi hjälps åt faktiskt, verkligen. Ja, det är så det ska vara. Jag har ju tagit över hushållet nu sen jag blev pensionär så att jag får lite hjälp under semestern istället och det är rätt skönt. Ja, men det är inte dumt ju. Semester behöver vi alla. Har du ett vackert år till våra medborgare här ute i Fosie? Nu till semestern. Jag hoppas vi får en lång skön sommar och kommer tillbaka till hösten med laddade batterier. Det låter härligt. Tack ska du ha. Tack ska du ha.